Lektion 1. Litteratur och vetenskap. Det är intressant hur mycket få författare eller intellektuella verkar veta eller bry sig mycket om vetenskap. Det har jag också märkt. Det är som att det finns en skillnad mellan de två områdena. Jag tror att både litteratur och vetenskap har så mycket att erbjuda varandra. Absolut. Vetenskap kan inspirera berättelser och litteratur kan göra vetenskapen mer relaterbar. Det är synd att fler människor inte utforskar kopplingarna mellan dem. Sann. Föreställ dig den kreativitet som kan komma från att blanda de två. Kanske behöver vi fler författare som brinner för vetenskap och vice versa. Det skulle vara fantastiskt. Det kan leda till några banbrytande idéer. Låt oss hoppas att framtiden ger mer samarbete mellan dessa världar. Lektion 2. Dygder och laster. Tror du att vi föds lika? Eller formar våra val vem vi blir? Jag tror att vi kan födas lika, men därefter vägs våra liv av våra dygder eller laster. Det är ett intressant perspektiv. Det är som att våra handlingar definierar vår väg. Exakt. Varje beslut vi fattar bidrar till balansen mellan vilka vi är. Det är en påminnelse om att sträva efter vänlighet och integritet i allt vi gör. Absolut. Små handlingar av godhet kan ha stor inverkan över tid. Jag tror att det också handlar om att lära av våra misstag och att växa. Sann. Ingen är perfekt, men vi kan alltid sikta på att bli bättre. Låt oss göra ett medvetet försök att tippa vågen mot dygd. Lektion 3. Mallrekommendationer. Det låter bra. Finns det några specifika butiker du rekommenderar i köpcentret? Definitivt. Om du letar efter trendiga kläder finns det en butik på andra våningen med bra alternativ. Jag ska kolla upp det. Hur är det med skor? Jag behöver något bekvämt men snyggt. Det finns en skoaffär nära Food Court som har ett brett utbud. Perfekt. Jag börjar där. Vet du om de har någon försäljning på gång? Jag tror att de har en köpen få en halva rabatt den här veckan. Det är en hel del. Tack för heads up. Inga problem. Säg till om du behöver hjälp med att navigera i köpcentret. Kommer att göra. Jag är exalterad över att hitta några nya plagg till min garderob. Lektion 4. Att förändra attityder. Jag har märkt att många känner sig obekväma med tanken på obegränsat sexuellt beteende. Ja, som ett resultat har sexuella attityder blivit mer konservativa i vissa samhällen. Det är intressant hur samhälleliga normer kan förändras över tid baserat på kulturella och moraliska värderingar. Absolut. Det som en gång ansågs acceptabelt kan förändras med nya perspektiv. Jag tror att det är viktigt att ha öppna samtal om dessa ämnen för att främja förståelse. Överens om. Dialog hjälper till att överbrygga klyftor och minskar omdöme eller stigma. Det handlar också om att respektera individuella val och samtidigt behålla en ansvarskänsla. Sann. Balans är nyckeln när man navigerar i sådana komplexa och personliga frågor. Låt oss hoppas att samhället fortsätter att utvecklas på ett sätt som främjar både frihet och respekt. Lektion 5. Handla brevpapper. Hej, har du handlat brevpapper på sistone?
Ja, jag har letat efter några söta och funktionella anteckningsböcker och pennor. Det låter kul. Hittade du något du verkligen gillade? Jag hittade en uppsättning pastellfärgade anteckningsböcker och gelpennor som är perfekta för journalföring. De låter bra. Jag har velat komma tillbaka till att skriva för hand. Du borde. Det är något speciellt med att sätta penna på papper. Har du några rekommendationer på butiker med unika pappersvaror? Det finns en liten butik i centrum som säljer handgjorda anteckningsböcker och udda pennor. Jag ska kolla upp det. Tack för tipset. Lektion 6. Resepreferenser. Föredrar du att flyga eller ta tåget när du reser? Jag föredrar vanligtvis att ta tåget eftersom det är mer avkopplande och naturskönt. Det är sant. Tåg ger dig en chans att njuta av resan snarare än bara resmålet. Exakt. Dessutom finns det mer benutrymme och du kan röra dig fritt. Jag gillar dock att flyga långa sträckor. Det är snabbare och bekvämare. Det är en bra poäng. Det beror verkligen på resan och hur mycket tid du har. Har du någonsin tagit ett nattåg? Jag har hört att det är en unik upplevelse. Det har jag inte, men det är på min bucketlist. Det låter som ett roligt äventyr. Vi kanske kan planera en resa tillsammans och prova någon gång. Lektion 7. Hitta rekommendationer. Det är precis vad jag letar efter. Har du några rekommendationer? Visst, det finns ett fantastiskt litet café i centrum som serverar de bästa bakverken. Det låter perfekt. Jag har varit sugen på något sött på sistone. Du bör prova deras croissanter. De är flagnande och läckra. Jag ska definitivt ge dem ett försök. Vad sägs om ett bra ställe för middag? Det finns en mysig italiensk restaurang i närheten med fantastiska pastarätter. Det låter idealiskt. Jag har varit på humör för italiensk mat. Du kommer inte att bli besviken. Deras tiramisu är också ett måste prova. Tack för förslagen. Jag ser fram emot att kolla in dessa platser. Lektion 8. Omfamna förändring. Jag försöker se förändring som en möjlighet snarare än något att frukta. Det är andan. Ett positivt tänkesätt kan göra hela skillnaden. Det är inte alltid lätt, men jag finns här för dig och redo att möta utmaningar direkt. Det är det som betyder mest. Förändring kan vara skrämmande, men det leder ofta till tillväxt. Jag har insett att det är mer obekvämt att stå stilla än att ta risker. Exakt. Att kliva ur din komfortzon öppnar upp för nya möjligheter. Jag är fast besluten att göra det bästa av varje möjlighet som kommer i min väg. Du har rätt attityd. Jag är här för att stötta dig varje steg på vägen. Tack för uppmuntran. Det betyder mycket att ha någon i mitt hörn. Lektion 9. Livet i Japan. Han bodde i Kanada hela sitt liv, men sedan flyttade han till Japan. Livet där var väldigt annorlunda för honom. Jag kan tänka mig. Kulturen, språket och traditionerna måste ha varit en stor anpassning.
Ja, han var tvungen att lära sig mycket snabbt, men han tyckte att upplevelsen var otroligt givande. Det är fantastiskt. Japan har en så rik historia och unikt sätt att leva. Han älskade maten, festivalerna och känslan av gemenskap där. Det låter som en plats full av skönhet och tradition. Har han någonsin känt hemlängtan? Till en början, ja, men han fick vänner och omfamnade kulturen, vilket hjälpte honom att anpassa sig. Det är inspirerande. Det krävs mod att börja om i en helt ny miljö. Han säger att det var det bästa beslutet han någonsin tagit. Det förändrade hans syn på livet. Lektion 10. Hitta en rutin. Jag har försökt hitta en bra rutin som fungerar för mig. Hur är det med dig? Jag känner likadant. Det är svårt att balansera allt och vara konsekvent. Exakt. Jag vill inkludera träning, arbete och avkoppling, men det är utmanande. Kanske börja smått och bygga därifrån. Att sätta upp realistiska mål kan hjälpa. Det är en bra idé. Jag ska försöka fokusera på en vana i taget. Konsekvens är nyckeln. Även små steg ökar med tiden. Jag har också hört att spårning av framsteg kan hålla dig motiverad. Definitivt. Att se hur långt du har kommit kan vara riktigt uppmuntrande. Tack för rådet. Jag är fast besluten att skapa en rutin som fungerar. Lektion 11. Att observera naturen. De tittade på oss lika mycket som vi tittade på dem. Det var fascinerande. Vad menar du? Tittade du på djur eller något annat? Ja, vi tittade på apor i skogen. De svängde från grenar och verkade nyfikna på oss. Det låter otroligt. Naturen har ett sätt att påminna oss om hur sammankopplade vi alla är. Det var fantastiskt att se dem på nära håll och bevittna deras beteende. Verkade de vänliga, eller var de försiktiga med människor? Lite av båda. De höll sig på avstånd men verkade fascinerade av vår närvaro. Det är stunder som de som får dig att uppskatta det vackra i vilda djur. Absolut. Det var en ödmjuk och oförglömlig upplevelse. Lektion 12. Juldekorationer. Min familj har en jultomte i trä och ett renset som min pappa sätter upp på taket varje år. Det låter så festligt. Har du andra dekorationer inne i huset? Ja, vi sätter upp en julgran med prydnader och ljus. Det är min favoritdel. Jag älskar att dekorera trädet också. Det är en så mysig och glad tradition. Vi hänger även strumpor vid brasan och sätter upp en julkrubba. Det är vackert. Det låter som att ditt hem är fullt av semesterstämning. Det är mycket jobb, men det är värt det att se allt gå ihop. Ansträngningen lönar sig alltid när huset känns varmt och magiskt. Har du några speciella dekorationer eller traditioner i ditt hem? Lektion 13. Hitta banken. Ursäkta mig, kan du hjälpa mig att hitta banken? Visst, banken ligger bara nere på gatan. Det är ungefär 5 minuters promenad härifrån.
Tack så mycket. Jag har letat efter det överallt. Inga problem. Det är lätt att missa eftersom det är instoppat mellan 2 större byggnader. Det förklarar varför jag inte kunde se det. Vet du om det är öppet på helger? Ja, det är öppet till middag på lördagar, men det är stängt på söndagar. Det är bra att veta. Jag ska se till att komma dit innan det stänger. Om du behöver en bankomat finns det en inuti och en annan runt hörnet. Tack för informationen. Du har varit till stor hjälp. Lektion 14. Förbättra rapporter. Det är en giltig poäng. Jag bör inkludera relevanta diagram och grafer för att förbättra mina rapporter. Absolut. Visuella hjälpmedel kan göra komplexa data mycket lättare att förstå. Jag har märkt att människor tenderar att engagera sig mer i presentationer som innehåller visuella effekter. Det är sant. Diagram och grafer kan lyfta fram viktiga punkter och göra dina argument starkare. Har du några tips för att välja rätt typ av diagram för olika data? Stapeldiagram är bra för jämförelser, medan linjediagram fungerar bra för trender över tid. Det är till hjälp. Jag kommer att ha det i åtanke när jag förbereder min nästa rapport. Se också till att dina bilder är tydliga och inte överfulla med information. Bra råd. Jag vill att mina rapporter ska vara både informativa och visuellt tilltalande. Lektion 15. Äta ute. Att gå ut på restaurang är också roligt eftersom det tillåter en förändring från den vanliga rutinen att äta hemma. Jag håller med. Det är trevligt att prova nya rätter och njuta av en annan atmosfär. Dessutom behöver du inte oroa dig för att laga mat eller städa upp efteråt. Det är den bästa delen. Det känns som en njutning att få någon annan att göra jobbet. Har du någon typ av favoritmat att äta när du går ut? Jag älskar italiensk mat, men jag är alltid öppen för att prova något nytt. Samma här. Att utforska olika kök är en av glädjeämnena med att äta ute. Det är också ett bra sätt att umgås med vänner och familj. Absolut. Att dela en måltid tillsammans skapar bestående minnen. Lektion 16. Canadian Summers. Särskilt i Kanada är somrarna korta, så folk försöker göra det bästa av dem. Det är sant. Alla verkar vara ute och njuta av det varma vädret så länge det varar. Det finns så många festivaler, utomhuskonserter och grillar under sommarmånaderna. Det är en bra tid att utforska naturen också, som att vandra eller besöka sjöarna. Jag älskar hur städerna blir levande med uteplatser och gatumarknader. Det är som att alla tar igen de långa, kalla vintrarna. Har du några sommartraditioner eller aktiviteter du ser fram emot? Jag försöker alltid campa minst en gång. Det är ett perfekt sätt att koppla ur och ladda. Det låter fantastiskt. Jag måste gå med dig någon gång. Lektion 17. Förbättra rapporter. Jag kommer definitivt att införliva det i mina framtida rapporter. Vad märkte du mer? För det andra märkte jag några grammatikfel som lätt kunde fixas. Tack för att du påpekade det.
Jag ska se till att korrekturläsa mer noggrant nästa gång. Det är alltid en bra idé att låta någon annan granska ditt arbete också. Det är ett bra förslag. Ett par fräscha ögon kan fånga saker jag kan sakna. Försök också att variera din meningsstruktur för att göra skrivningen mer engagerande. Jag ska ha det i åtanke. Jag vill att mina rapporter ska vara tydliga och intressanta att läsa. Du gör ett bra jobb. Några justeringar här och där kommer att göra stor skillnad. Tack för feedbacken. Jag letar alltid efter sätt att förbättra mig. Lektion 18. Möten med björnar. Isbjörnarna hade ljusvit päls och verkade glida utan ansträngning genom vattnet. Det är otroligt. Såg du några grizzlybjörnar under din resa? Ja, grizzlybjörnarna hade brun päls och var mycket större än jag förväntade mig. De är så mäktiga djur. Verkade de aggressiva eller lugna? De var förvånansvärt lugna, bara fokuserade på att leta efter mat. Det måste ha varit fantastiskt att se dem i deras naturliga livsmiljö. Det var det. Att observera vilda djur på det sättet påminner dig om naturens skönhet. Tog du några bilder eller filmer för att komma ihåg upplevelsen? Det gjorde jag, men ingenting kan jämföras med att se dem personligen. Lektion 19. Brevpapper variety. Exakt. De har ett brett utbud av pennor, anteckningsböcker och mappar att välja mellan. Jag älskar hur organiserat och färgglatt allt är. Det gör shopping så roligt. Jag också. Det slutar alltid med att jag köper mer än jag behöver eftersom allt ser så bra ut. Har du en favorittyp av penna eller anteckningsbok? Jag är ett fan av gelpennor och prickade anteckningsböcker för journalföring. Det är bra val. Jag föredrar reservoarpennor och fodrade anteckningsböcker för att skriva. Det är intressant hur alla har sina egna preferenser när det kommer till pappersvaror. Absolut. Det är en personlig sak som speglar din stil och dina vanor. Låt oss gå och handla tillsammans någon gång. Det ska bli kul att jämföra våra val. Lektion 20. Inomhusväxter. Definitivt. Inomhusväxter absorberar gifter och frigör syre, vilket renar luften. Det är en av anledningarna till att jag älskar att ha växter hemma. De är både snygga och funktionella. Har du några favoritväxter som är lättskötta? Ormväxter och potthos är bra för nybörjare. De behöver inte mycket uppmärksamhet. Jag måste prova dem. Jag har velat lägga till mer grönska till mitt utrymme. De ger också en lugnande atmosfär till alla rum. Det är som att ta med sig en bit av naturen inomhus. Jag har hört att växter till och med kan öka ditt humör och minska stress. Det är sant. Att ta hand om dem kan också vara en terapeutisk aktivitet. Jag är såld. Jag ska börja med några växter och se hur det går. Lektion 21. Lata sommardagar. Ibland är det skönt att bara sitta i gräset eller ligga på rygg och titta upp mot molnen. Sommardagar är lata dagar. Vi behöver inte stressa eller oroa oss för någonting. Det är den perfekta tiden att koppla av och njuta av livets enkla saker. Jag älskar hur dagarna känns längre, vilket ger oss mer tid att varva ner.
Har du några favoritaktiviteter på sommaren som hjälper dig att slappna av? Att läsa en bok under ett träd eller ha en picknick i parken är mina go-to-os. De låter perfekta. Jag tycker om att lyssna på musik eller ta en tupplur i skuggan. Allt handlar om att sakta ner och uppskatta ögonblicket. Låt oss göra det bästa av den här sommaren. Det är något magiskt med den här säsongen. Lektion 22. Biliv. Jag växte upp på en plats som heter Bi. Min by var omgiven av många gårdar och sjöar. Det låter så fridfullt. Hur var det att bo där? Det var tyst och sammansvetsat. Alla kände varandra och livet gick i en långsammare takt. Jag kan föreställa mig hur vackert det måste ha varit, speciellt med all naturen runt omkring. Det var det. Jag tillbringade mycket tid med att utforska fälten och bada i sjöarna. Saknar du att bo där? Eller föredrar du staden nu? Jag saknar enkelheten och kopplingen till naturen, men jag njuter också av de möjligheter staden erbjuder. Det är trevligt att ha upplevt båda världarna. Var och en har sin egen charm. Absolut. Min by kommer alltid att kännas som hemma, oavsett vart jag går. Lektion 23. Söka försoning. Vi har fortfarande inte lyckats nå en försoning med många av våra asiatiska vänner. Det är en svår situation. Öppen kommunikation är nyckeln till att lösa konflikter. Jag håller med. Det är viktigt att lyssna och förstå varandras perspektiv. Ibland tar det tid och tålamod att återuppbygga förtroende och reparera relationer. Tror du att kulturella skillnader spelar en roll i dessa utmaningar? De kan, men ömsesidig respekt och empati kan överbrygga dessa klyftor. Jag kommer att fortsätta försöka nå ut och hitta en gemensam grund. Det är rätt inställning. Små steg kan leda till meningsfulla framsteg. Tack för uppmuntran. Jag hoppas att vi kan hitta en väg framåt. Lektion 24. Undvika rusen. Jag har försökt undvika brådskan i mataffären genom att gå senare på kvällen. Det är en bra poäng, men jag tycker att det fungerar ännu bättre att gå tidigare på morgonen. Verkligen. Jag ska försöka gå tidigare nästa gång. Det är så mycket lugnare när det inte är trångt. Exakt. Du kan ta dig tid och inte känna dig förhastad av andra shoppare. Har du några andra tips för att göra ärenden mindre stressande? Jag gillar att göra en lista i förväg så jag vet exakt vad jag behöver. Det är smart. Jag glömmer alltid något om jag inte skriver ner det. Det sparar tid och hjälper dig att hålla fokus. Dessutom är det mindre troligt att du köper onödiga saker. Tack för rådet. Jag ska ge det ett försök och se hur det går. Lektion 25. Shopping för det väsentliga. Bra, låt oss gå och ta det vi behöver. Vi borde också skaffa lite läsmaterial när vi är ute. Det är en bra idé. Jag har velat köpa en ny bok ett tag nu. Har du några specifika titlar i åtanke? Eller surfar du bara? Jag funderar på att skaffa en mysteriroman. Något som håller mig fast. Jag älskar också mysterier.
Vi kanske kan rekommendera böcker till varandra när vi är klara. Det låter kul. Det är alltid trevligt att dela en bra läsning med någon. Låt oss gå till bokhandeln först. Sedan kan vi göra resten av våra ärenden. Perfekt. Jag är spännande att se vad de har i lager. Jag också. En bra bok kan göra dagen så mycket bättre. Lektion 26. Internationell körning. Jag har letat efter ett internationellt körkort för min resa. Det krävs vanligtvis om du planerar att köra i ett annat land. Bra att veta. Hur är det med försäkringen? Ska jag få det också? Definitivt. Det är bättre att vara säker än ledsen, särskilt på okända platser. Har du några rekommendationer för pålitliga försäkringsleverantörer? Jag har hört bra saker om några företag som är specialiserade på reseförsäkring. Jag ska titta på dem. Det är viktigt att ha allt i ordning innan jag går. Absolut. Att planera i förväg kan spara dig mycket stress senare. Tack för rådet. Jag känner mig redan mer förberedd. Lektion 27. Lost and found. Hej, jag tappade bort något i mitt rum. Kan du hjälpa mig att leta efter det? Naturligtvis. Vad försöker du hitta? Det är ett litet silverhalsband. Jag tror att jag kan ha lämnat det på byrån. Låt oss kolla där först. Ibland flyttas saker utan att vi inser det. Jag har letat överallt, men det finns ingenstans. Oroa dig inte. Vi följer dina steg och ser om vi kan upptäcka det. Tack för hjälpen. Jag hoppas verkligen att vi kan hitta den. Inga problem. Det är alltid frustrerande att förlora något viktigt. Jag kommer att vara mer försiktig med mina saker från och med nu. Lektion 28. Att organisera det väsentliga. Jag har funderat på hur viktigt det är att behålla en bra hållning. Hur är det med att organisera mina väsentligheter? Hur kan jag göra det bättre? Börja med att rensa och gruppera liknande föremål. Det gör allt lättare att hitta. Det är vettigt. Har du några tips för att hålla ordning på saker och ting långsiktigt? Använd förvaringsfack eller lådavdelare för att hålla allt på sin plats. Jag ska prova det. Jag känner att jag alltid förlorar saker för att de inte är organiserade. Märkning kan också hjälpa. Det är ett litet steg som gör stor skillnad. Det är en bra idé. Jag börjar med mitt skrivbord och arbetar mig igenom huset. Ta det ett steg i taget. Organisation är en process, inte en engångsuppgift. Tack för rådet. Jag är redo att ta mig an det här projektet. Lektion 29. Hockey vs. Fotboll. Hockey liknar fotboll på vissa sätt, men till skillnad från fotboll finns det ingen stor boll som används i hockey. Det är sant. Hockey använder en puck, som är mycket mindre och glider på is. Det är fascinerande hur olika sporter kan ha liknande regler men unik utrustning. Jag tror att hockeyns hastighet gör det riktigt spännande att se. Har du något favoritlag eller spelare? Jag är ett fan av det lokala laget.
Deras spel är alltid intensiva och roliga att titta på. Jag har aldrig varit på en hockeymatch, men jag skulle älska att uppleva det någon gång. Du borde. Atmosfären på arenan är elektrisk. Jag lägger till det på min bucket list. Det låter som ett bra sätt att tillbringa en kväll. Lektion 30. Spabehandlingar. Jag har funderat på att testa några spabehandlingar. Det låter bra. Jag ska definitivt kolla upp det. Glöm inte att boka i förväg. Bra poäng. Jag ringer i förväg för att se till att jag kan få en plats. Det är alltid bättre att boka tidigt, särskilt för populära behandlingar. Har ni några rekommendationer på vad jag ska testa först? En massage eller ansiktsbehandling är ett bra sätt att börja. De är avkopplande och föryngrande. Det låter perfekt. Jag skulle kunna slappna av efter en hektisk vecka. Unna dig själv, du förtjänar det. Låt mig veta hur det går. Jag kommer. Tack för förslaget. Jag ser fram emot det. Lektion 31. Investeringsstrategier. Jag tycker att vi bör överväga några investeringsstrategier. Absolut. Vad har du i åtanke? Kanske kan vi investera i samoptimering. Det låter intressant. Kan du förklara det lite? Säker. Det fokuserar på att maximera resurser och minimera avfall. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det gynnar både miljön och vår ekonomi. Exakt. Samarbete kan också leda till bättre resultat. Har du sett några företag göra detta framgångsrikt? Ja, vissa teknikföretag leder vägen. Lektion 32. Mötesförberedelser. Har du förberett dig för mötet imorgon? Ja, jag förutsåg oro och förberedde svar. Bra tänkande. Har du tagit med presentationsbilderna? Det gjorde jag. Jag såg till att ha med alla viktiga punkter. Perfekt. Det hjälper till att hålla diskussionen fokuserad. Exakt. Jag vill att alla ska vara på samma sida. Och det kommer att göra mötet mycket mer produktivt. Ja, jag känner mig säker på det nu. Stor. Låt oss granska allt en sista gång innan vi åker. Lektion 33. Klimatförändringsdiskussion. Hej. Har du följt de senaste nyheterna om klimatförändringar? Ja, det är oroande hur snabbt saker och ting förändras. Jag vet. Det får dig verkligen att tänka på våra handlingar. Absolut. Vi måste alla ta mer ansvar. Vilka tycker du är de mest effektiva lösningarna? Jag tror att utbildning är nyckeln till att göra skillnad. Det är en bra poäng. Ju fler människor vet, desto bättre. Exakt. Och vi bör också främja hållbara metoder. Håller med. Det är en kollektiv ansträngning vi måste fokusera på.